God morgon, mina guys. Hoppas ni har sovit gott i natt. Det har jag gjort. Jag är trött nu på morgonen. Ja. Idag är det någon som förlorar. Nu är det den 23 juni. Nu är det för mig. Ja. Då fyller min moster 50 år. Wow. Men jag hoppas ni har sovit gott i natt. Jag har sovit bra i natt. Ja, förutom att jag har drömt. Ja. Det gör man alltid lite ibland. Ja. Men kommentera om ni har sovit gott. För det vill jag veta. Om ni har sovit bra i natt. Har ni sovit bra i natt? Får ni gärna lämna en kommentar. Det har jag gjort. Ja, så jag gillar och kommentera. Prenumerera. Sätt springklockan och delas. Så visar ni alla en stöd. Hej då.